Välkommen till Bilpunkten Speedshop i Uppsala, din lokala bilverkstad med oslagbar service och konkurrenskraftiga priser. Vi hjälper dig med alla typer av reparationer och service av din bil, inklusive däckbyte samt däckförsäljning. Vi har även ett brett utbud av reservdelar och biltillbehör. Med 20 års branscherfarenhet och kontrollerad verkstad med grön skylt är din bil alltid i professionella händer hos oss. Varmt välkommen till oss på Bilpunkten Speedshop.